Till Vasaloppsveckan 2011 hade 58 850 åkare anmält sig. Det var en ökning med 25 från 2007. Så hur många hade anmält sig 2007? Och Det här löser jag med en ekvation. Så Jag börjar med att skriva ett antagande. Så Antag att antalet åkare 2007 var x stycken. Sådär. Och sen så tittar jag på en ökning med 25% och gör om det till en förändringsfaktor. Så förändringsfaktorn. Jag har 100% och så ökar det med 25% då har jag 725% säga 1,25% Så där har jag min förändringsfaktor. Så då tar jag då och tar förändringsfaktorn 1,25% och multiplicerar det med antalet åkare som fanns 2007. Så ska det bli antalet åkare som finns 2011. Alltså 58 850 stycken. Och För att få fram vad x är så tar du och dividerar båda sidor här med 1,25. Då kommer 1,25 där och 1,25 där att ta ut varandra. Och kvar så får jag att x är lika med det här då. 58 850 delat med 1,25. 58 850 delat med 1,25 och Det blir 47 080. Så x är lika med 47 080 stycken. Sådär. Så då skriver vi svar här. År 1900, eh, 2007, År 2007 eh, hade 47 080 stycken anmält anmält sig så